vet inte ens om jag kan dit antagligen, men det är också rätt nej. Då smäller man dem ju halvvägs typ. Jag gick på stan. Tog. On the range now. It's a balkan, Tonta. Nu kan vi förstå här bak eftersom den spånar där. Så vi skyddar den här bak i kristallen. Hipp. Vi kan ta den. Lyssa. Satt och sack. Tonta. Jag kommer inte få upp en guard här bak i range. Behöver jag ta den bak i range? Nej. Jag skiter oss. Kan jag ta PS? Hade sagt. Stänga. Går den in då? Nej. Kan jag ta case-sack? Ta från ranged. En till vi vet det. Jag tar den. Should we say this? I'm too little on my nation camp. Who eat this up, come on? This is not. The bully gay boss. Jag ser så fort de kommer upp. Ut med f***. Akta med Lee lite för dig sen. Sen. Jag hejlar, nu ska jag stå långt ut. Nice. Ut med season bar, ut med season bar. Här är det då? Immunities.
Bra! Fan vad nära oss. Mm. Ingen...